Hejsan gott folk och välkomna till en ny unboxing här på powergamer.se. Där vi den gången ska unboxa Sunblaster X Progamer H7. Jag har fått fuska lite för att det här var väl paketerat. Mycket tejp, det var plast och liknande. Så att jag har förberett så att ni inte ska slippa se all det här skärandet och jävladet och liknande. Här har vi ett headset där jag, första intrycket är hög kvalitet faktiskt. För att det här är inte plast, det här är någon... något metallliknande. Vi ska bara se om vi kan få ut headsetet från sin paketering. Ärligt talat så känns det här som väldigt hög kvalitet. Första intrycket är väldigt bra. Det kan jag avslöja med en gång. Det är inte trådlöst. Det är med kabel. Så vi får hoppas att kabeln inte sitter allt för tajt. Jag kan säga att de har varit väldigt duktiga med att tejpa igen allting här. Här ska ingenting... Här är min en kniv. En väldigt bra sådan vass, var försiktiga. Sista biten. För att kabeln är liksom här under av en dum anledning. Det finns säkert något jättesmidigt bra sätt som man kan packa upp detta. Lite mer kardborreband under. Det här, jag har aldrig varit med om så här väl paketerat som detta är. Det är mikrofonen. Där har vi kabeln som går igenom denna. Som vi kanske kan slita sönder. Det kommer vi inte. Det är inte riktigt hur de har tänkt att man ska få ut kabeln ur ett så litet hål. Så att vi ska vara lite fräcka och vi ska vara så här. Vi ska försöka inte skada kabeln. Synd bara att min kniv inte är så vass. Och allt ifrån. Aldrig emot den själv. Det har man ju lärt sig överallt och säger det igen. Och så tappar vi en del av kablarna. Välpaketerat, men jävligt konstigt paketerat måste jag säga. Tomt. Här har vi inte så mycket mer så den kan vi liksom lägga åt sidan. Här har vi headsetet. Och det känns bra. Första intrycket är faktiskt positivt. Det var inte så mycket metall. Det var bara den här delen. Den här delen är fortfarande plast. Snygga detaljer. Sunblaster X står det på sidan. Och de känns kvalitetsmässigt faktiskt ganska bra. Vi har en liten fjärrkontroll. Integrerat så detta är ingenting man kan ta bort utan den får man liksom stå ut med. Och här kan vi muta mikrofonen, volym och så kan vi ställa in pausa musik och pausa förmodligen om vi gör något annat. På undersidan hittar vi micro USB och till 1,5 mm vilket gör att vi kan använda detta headsetet även till konsolerna. Så inte enbart till vår PC. Kablar är ju någonting som blir ganska viktigt här nu. Och det som följer med är ju en micro USB-kabel. Ganska självklart. Förmodligen till PC så man får lite... Jag kan tänka mig att det finns något integrerat ljudkort i den här. Så att 7.1-ljud liknande ska vara möjligt. Och så har vi vanliga 1,5 mm audiouttag dubbla. Till konsol, bland annat. Den har ju en mikrofon som är... avtagbar, man kan liksom ta bort den helt och hållet om man tycker den är i vägen. Och jag tycker om att det är en ganska stor muff på den vilket gör att om man blåser, andas och liknande så kommer inte det med i samtalet om man säger så. Vi ska se hur smidigt den islar micken. Det var väldigt smidigt. Så att, där har vi den, Sunblaster X H7. För pro gaming och det känns faktiskt bra, vi ska ju testa såklart och se om det verkligen är bra, men första intrycket är väldigt positivt. Man får med mycket tillbehör men man får med det viktigaste, det man behöver när det är ett headset som inte är trådlöst. Ibland är det ganska skönt med kabel faktiskt så att just trådlöst headset är inte alltid bättre. Men där har ni den, Sunblaster X Pro Gaming H7. Håll utkik på powergamer.se så får ni inom kort även veta lite vad vi tycker och tänker om detta headset. Tack så jättemycket för mig så ses vi på powergamer.se inom kort.